Anna heter jag. Jag bor på en gård i Småland och vi köpte gården 2005. Vi tyckte det var väldigt lugnt och skönt. Vi ville bo ute på landet. Det har varit något så fruktansvärt med buller och vibrationer i huset så att ja, man har haft väldigt, väldigt svårt för att sova på nätterna. Så jag fick ju faktiskt gå till min läkare och få sömntabletter utskrivna för jag kunde inte sova. Det har varit som att flytta in på en flygplats kan man säga. Jag och övriga närboende då som är berörda tog ju kontakt med respektive kommuner och även Länsstyrelsen. För kommunen, Gislaveds kommun hänvisade till Tranemo kommun och Tranemo kommun hänvisade till Länsstyrelsen. Länsstyrelsen i Jönköpings län hänvisade till Länsstyrelsen i Västra Götalands län. Det var liksom ingen som visste vem som skulle ta ansvar för det här. Det gick ju många, många månader innan han på Länsstyrelsen ens kunde få tag på ansvariga. För då visade det sig att hela industrin var såld till någon tysk pensionsfond. Så vi blev ombedda att skicka våra störningsanmälningar till en advokatbyrå i Malmö som heter Zettervalls advokatbyrå. Och jag fick ett brev då från Zettervalls advokatbyrå att man skulle göra en ljudkampanj här inom ett tag. Då har man ju anlitat ett bolag då är det ju liksom vindkraftsägarna där då som har anlitat ett bolag. Det är ju inget utomstående neutralt bolag som har gjort det här. Vi såg ju på mätresultaten. Det var ju många fastigheter som där det låg en bra bit över 40 decibel. Men det har de ju justerat med gränsdragningar och andra faktorer då som ska spela in liksom som påverkar och där man får dra ifrån då vissa decibel då så att man då hamnar man ju precis exakt och då klarar ju sig bolaget. Så att de har ju all rätt på sin sida. Medan vi då fortfarande upplever bekymmer. Vi har fortfarande vibrationer i huset. Vi har fortfarande ett fruktansvärt buller. Hur som helst så känner man sig extremt liten. Man vet inte var man ska vända sig någonstans. För det är kommunen skiter fullständigt i min boendemiljö. Man ska bara stå ut med detta. Man ska lägga sig på kudden och så vibrerar det i kudden. Vad händer med fastighetsvärdet på våran gård när vi har hamnat i den här industrin? Vem skulle vilja köpa våran gård om vi skulle lägga ut den till försäljning? Och vad skulle den vara värd? Och vem skulle vilja flytta in här och bo på ett ställe där man inte kan sova på nätterna ordentligt? Alltså det känns ju, jag vill inte utsätta någon annan för detta heller. Och vi har ju lagt ner otroligt mycket pengar på att få ordning på det här stället. Och jag tror inte att vi ens får ut en bråkdel utav allt det som gården egentligen är värd på grund utav industrin. Det här var mitt paradis på jorden när vi köpte detta. Men nu vill jag bara härifrån.